Trevlig helg. Trevlig helg. Trevlig helg. Höp, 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 höp. Sitt. Vad är det för skit? Ja, det är ju den här rapporten. Det får du skriva om. Tills på måndag. Ja, du, det blir svårt. Till på onsdag kanske. Jag svarar på måndag. Måndag morgon. Du har hela helgen på dig. Jag har hela helgen på dig. Vad sa du? Vad sa du? Men vad är det som har hänt? Det som har hänt? Har du problem? Har jag problem? Snälla Åke. Du var snälla Åke.